Här har vi den hydrauliska OTIS-hissen. Väldigt mörk. OTIS-hiss. Vad hände nu då? Vad mystiskt. Orka. Den behöver krångla när vi sitter. Känner att de här hissarna har faktiskt fastnat ganska ofta. Så det vill jag inte, känner inte för att åka ner när man släpper. Så det är oftast där de situationerna brukar. Så man brukar fastna igen. Den börjar på. Det är alltid den här hissen som fastnar. Hej då.